Ja, vi är i Trollhättan uppe på Torsbovallen och hemmaplan för Trollhättans Boys. Vi har en yta här som ungefär är 5 11-mannaplaner. Förr i tiden klippte vi själva, oftast gamla klippare som gick sönder och det var alltid ett problem för mig som anläggningsansvarig. Sen lät vi kommunen klippa 3 gånger i veckan och från och med i år så har vi då gått över till Husqvarnas Seora. Idag klipper vi diagonalt för att ändra riktningen på gräset. Att ha en Seora för en liten förening som oss. Det innebär ju att vi kan använda våran personal, våran vaktmästare, till andra uppgifter istället. För att hålla på och klippa gräs, samla gräs. Så som att måla, underhålla, röja sly, mycket annat. Jättebra. Ja, det har faktiskt funkat helt perfekt, får jag säga. Vi har inte haft några problem alls. Bara positivt, fina planer. Vi är helt nöjda. Ja, gräset har ju blivit väldigt tätt och fint på alla våra planer. En respons på det var när ett motståndarlag kom hit och skulle möta oss och tittade ut på gräsplanen och var tvungen att gå ut och känna på den. För de trodde det var konstgräs. Och vi klipper när ingen annan verksamhet pågår här. Jag kan tänka mig att grannarna också tycker att det är väldigt trevligt att det är tyst. Som ni ser här har vi vårt schema över all våran klippning. Och Robban, han går ungefär 14-15 timmar per dygn. Och hela våran anläggning klipper han. Förra året så hade vi ju kommunen som klippte våra planer och då klippte de 200 11-mannaplaner på en säsong. I år när vi har haft Seoran så har de klippt 60 och det är våra ytor utanför. Ekonomiskt sett så slipper vi köpa tjänsten, så det är ju positivt. Något som är väldigt bra på maskinen det är att man kan skicka den till serviceläge utan att behöva använda appar. Det betyder att alla våra vaktmästare kan utföra detta uppdraget. Underhållet har varit jättelätt. Det är knivbyte en gång i veckan, avspolning. Med andra maskiner fick man ju hålla på och rundsmörja, byta olja. Och det är en stor skillnad och vi slipper åka och köpa diesel. Då var det dags för service, byta knivar och tvätta. Det är jätteenkelt. Man behöver inte kunna så himla mycket. Det är inte så många rörliga delar. Det är i princip bara klippaggregatet man behöver tänka på. Framtiden för klubbarna tror jag är att man skaffar sig en robotgräsklippare. På grund av att det är enkelt. Det krävs inte så mycket mantimmar. Och gräset mår bra av det. Vi har provat alla alternativen och vi fastnar ju för det sista. Klippa med en Seora.